Det här är Smart Start, en snabb router för 4G. Häng med, ska jag berätta mer. Smart Start, det är en router som har stöd för LTE kategori 4. Och det här innebär att den har hela 150 megabit per sekund i nedladdningshastighet. Smart Start, den erbjuder alla de typer av anslutningar som är vanliga inom industri till exempel. Den har då en RS-232-anslutning, den har en Ethernet-kontakt och den har en IO-port som kan användas för att skicka SMS vid någon typ av externt larm till exempel. Smart Start finns i två modeller, med och utan Wi-Fi. Så var noga när du beställer att du beställer rätt modell från början. Spänningsmatningen på den här routern, den sker via en Molex-liknande kontakt här på framsidan och den har både då spänningsmatning och IO i samma anslutning. Med routern följer inte ett nätaggregat men en färdigkontakterad kabel för anslutning till ditt nätaggregat. Vill du istället beställa ett färdigt nätaggregat så har vi paket med både nätaggregat och olika typer av antenner. Och det är bra att känna till att antenner följer inte heller med den här routern. Så var noga även där när du beställer vilken typ av antenn du vill ha. Tittar du på vår hemsida www.indowireless.com så har vi lagt upp en rad olika paket ihop med den här routern. På routerns baksida så hittar man plats för dubbla SIM-kort och det här gör att man kan ha SIM-kort från två olika operatörer och växla över om man får problem med den ena operatören till exempel. Bredvid SIM-korten så finns det plats att skruva fast ett DIN-fäste som gör att man kan montera routern vertikalt. När vi pratar om montering av routern så finns det också fästen här för att skruva fast routern på underlaget och det finns ganska många möjligheter att fästa den vid till exempel en montageplåt i ett apparatskåp. För att komma igång med routern så ansluter du den via Ethernet till din dator. Du loggar in med hjälp av din webbläsare där du skriver IP-adressen 192.168.1.1. Och där kan du gå in och konfigurera routern och göra en rad inställningar. Och även om det här är en instegsrouter så har den väldigt avancerade funktioner. Tack vare att det här är en router från Connell, eller som den nu heter BOB Smartworks, så kan du använda den här routern ihop med olika typer av routerövervakningsprogram. Det här är en väldigt strömsnål 4G-router. Den har en låg strömförbrukning som är i nivå med ett GSM-modem. Och den har också möjlighet att lägga sig i standby, vilket gör att den kan fungera i till exempel solcellsdrivna applikationer. Mer information om det och om routern hittar du på vår hemsida www.indowireless.com. Vill du veta mer så slå oss en signal på 08 659 4300. Tack!